Hallå, hallå! Välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal. Och idag ska vi spela på GTM-servern. Jag har rankat upp till nästa rank i GTM, Grand Theft Minecraft. Så, ja, jag rankar upp i den. Sending it to the server. Ja, jag vill downloada det. Så ja, i alla fall, jag rankar upp till kriminell från Hobo. Det kostar lite pengar. Lite och lite. Det kostar 15 000 för att ranka upp. Fast jag tar ändå Hobo-kittet. För jag vill inte slösa mitt kriminell-kit. Okej. Welcome. Sen kommer ni i alla fall in i portalen. Ni behöver inte alls stå i portalen. Som man tror typ. Och sen spånar ni någonstans. Sen det som det går ut på är att då skjuta ihjäl folk. Eller slå ihjäl folk. Här är min backpack. Som ni ser så här lite mat och det här. Hoppas inte jag träffar på någon person bara. Relocker. Vi tar det där. Jag tror inte någon tar den här kistan. Nej. Åh, det var här var saker. Jag lägger i det i min backpack. Den här kan jag få tillbaka med en backpack, den var en pistol. Vi slänger ut den tycker jag. Granater. Sen får man pengar innan man får döda folk och så kan man lämna in det till banken så att man inte alltså, vill ha med sina pengar. Jag springer ifrån, det där är livsfarligt att se alltså. Serverrippen är där. Oh my god, oh my god, OMG, oh my god, oh my god. Den reloadar, okej. Det är en annan person. Kasta granat. En till granat. Nej, jag dog. Och då får en liten money och pengar. Och pengarna där. Så. Sen kan ni lämna in på banken. Genom så här. Klicka där. Online banking, deposit money och all ifall ni vill lämna in alla money till banken. Sen kan ni vota på servern för dagen. Alltså för ni får lite pengar för att vota på servern. Så då gör ni så. Ni kan vota igenom. Ni gör så här. Nu blir det lite rörigt så. Ni kan vota inom 5 kategorier, antingen, ni kan vota på alla, det är bra det. Jag heter Blubblip, så vote to the server, gå så här. När jag votar här, så jag votar på den servern, och så votar vi på den här servern. Och så ska vi vota på det här grejen, det är olika. De olika serverlistor kan man säga. Så kan man vota för att få money på alla. Blubblub submit your vote. Okej, skit i den då. Stop Minecraft servers. Ja, men i alla fall. En robot ut.
Så, då har jag fått lite money, 10 000, oh shit. The post och all, då har vi 24 000, aj, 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 vi behöver 1 000 till. Då mördar de väl lite till folk, kan vi ta kittet sen. 35 sekunder, men då kör vi ingen kit. Ni behöver inte göra så, utan ni kan skriva /var. /var skriver ni. Och då räknar jag ner så här bara. Ni behöver inte alls gå in i portalen, ni kan skriva /var antar jag också. Men ja, det är där ni kan. Men nu kör vi här igen. Var här. Akta dig, hör du. Jag kan mörda dig lätt som helst. Nej, oj, oj. 75 månader fick jag kvar i alla fall. Det var bra. Han hade säkert typ 1000, jag vet inte. Vad rök jag med? Minus 74. Han hade inte så mycket, antar jag. Men... ja, det är bra. Och ge allt i banken. Det är bra att ge allt i banken också. Om ni undrar varför jag tar criminal kit, så är det därför. Om ni undrar varför jag tar criminal kit, inte, jag är criminal på den här servern. Men om ni inte undrar, det kostar riktiga pengar för criminal. Nej, det gör det faktiskt inte, det kostar spelpengar. Men i alla fall, om ni undrar varför jag tar hobbo och inte criminal, är det för att jag... jag vill inte ta den. Right, it's chicken. Men vi kan köra kriminell kit. Efter den här, nu är det dött. Jag tar mora den här stället. Och nu kommer vi dö alltså. Ja, då kör vi kriminell kit nu då. Eller så kan vi försöka boota på det där först. Slash boot. Det kommer inte ta lång tid. Submit your boot. Undrar, tror vi får lite. Men 1000 till behöver vi. Ifall vi skriver slash rank up. 25 000. Så är det. Så jag har 1000 till ungefär. Och sen ifall vi skriver ett D, så kan man se hur mycket vi har på banken. En timme och 28 minuter jag spelar på den här servern. Hur mycket vi är KD? 0,2. Ja, förlåt vad jag inte pratar, men... men i alla fall... den här videon blev bara 9 minuter, lite kort antar jag. Men jag kommer göra fortsättning på GTM-servern.
Så ja då, ses i nästa GTM-video eller vad det nu ska vara. Oh shit. Så ja, hejdå. Hello. I'm sensitive.